Tjena! Nu ska vi använda våra nyvunna kunskaper om logaritmer till att lösa ekvationer där x står i exponenten, alltså den obekanta står i exponenten. Exponentialekvationer kan man ju kalla dem för. Så vi ska lösa exakt och med två helande siffror de här tre ekvationerna. 3 uppe till x är lika med 7. Vi börjar med den och sen de två. Så 1. 3 upp till x är lika med 7. Vad gör man då? Jo, nu logaritmerar man båda led och säger att om de här två talen är lika så måste deras exponent, om de är skrivna med samma bas, också vara lika. Och vi kan välja vilken bas vi vill. Det spelar ingen roll. Jag väljer basen e för att ln går snabbast att skriva. Så ln 3 upp till x är lika med ln. Alltså hur har jag tänkt här nu då? Jo, om jag har basen e upphöjt till något, ska bli lika med 3 upp till x. Och sen har vi basen e här, e upphöjt till något, ska vara lika med 7. Om de två är lika, nu var de här, måste också de här två exponenterna vara lika. Det är så jag har tänkt när jag logaritmerar båda led. Okej, nu ska vi se. Nu kan vi använda den regeln som säger att log a upphöjt till b i varje bas är lika med b gånger log a. Och den använder vi på vänsterledet här. Vårt a är 3, basen är e. Och vårt b är x. Så det här är alltså identiskt lika. Så att vänsterledet blir 3 ln x. Förlåt, x ln 3. Och nu dividerar vi med ln 3 som är ett tal som är lite större än 1. Och där har vi vårt exakta svar. Vill du nu veta ungefärligt vad det här är lika med så får vi ta en miniräknare eller tabell om det finns någon som är så gammaldags. Ln 7 dividerat med ln 3. Det blir ungefär 1,8. Så går det till. Bra, nu kan vi lösa ekvationer av den typen. Så i fortsättningen ska vi försöka att banta ner våra ekvationer till ekvationer av just den här typen. För den kan vi lösa smart, va? Så. Vi kör exempel 2. 3 höjt till x är lika med 5 gånger 2 höjt till x. Trycket nu då, det är att vi dividerar båda led med 2 höjt till x. Och det kan vi göra, för det är större än 0. Och nu kan vi enligt potenslagarna skriva det här som 3 halva upphöjt till x. Och nu har vi ju faktiskt en ekvation av just den här typen. Fast med 3 halva istället för 3 och med 5 istället för 7. Så nu logaritmerar vi båda led. Ln 3 halva höjt till x är lika med ln 5. Nu utnyttjar jag samma regel som i förra ekvationen. Att det här vänsterledet är lika med x ln 3 halva. Man får lov att tänka att en sån här hoppar ner framför, bara man inte säger det. Ups, nu sa jag det. Okej, okay, så i alla fall x ln 3 halva, och då behövs ju inte parentesen längre, är lika med ln 5. Och nu dividerar vi med ln 3 halva. X är lika med ln 5. Dividerat med ln 3 halva. Och det är vårt exakta svar. Vill man nu veta ungefärligt vad det är,
så får man, slår du på räknaren då, ln 5 dividerat med ln 1,5 är det där, va? Det blir ungefär 4,0 då. Slutligen den sista ekvationen. Och står det 10 e höjt till 3x är lika med 2. Så vill vi ha en ekvation av den typen, för den kan vi lösa. Och det går att göra på andra sätt också, men det är kanske det enklaste. Vi får en ekvation av samma typ som den om vi dividerar båda delarna med 10. Så det gör vi. E uppe till 3x är lika med 1/5. Nu logaritmerar vi båda led. Ln e höjt till 3x är lika med ln 1/5. Bra. Och så utnyttjar vi den regeln som säger att det här är identiskt lika med 3x gånger ln e. Sätter jag det här ledet inom parentes. För att ln e är ju 1 förstås. Det är logaritmen av basen själv i sin egen bas så att säga. Det är ju alltså den regeln om ni minns den. Så att det här ledet brukar man faktiskt inte skriva ut ens. Utan jag skriver bara 3x lika med ln 1/5. Nu använder vi regeln som säger att det här är lika med ln 1 minus ln 5. Och ln 1, det var es exponent om svaret ska bli 1, det är 0, eller hur? Bra, då försvann ju den. Så 3x är alltså lika med 0 minus ln 5. Och slutligen dividerar vi med 3. Och får att x är lika med minus ln 5 dividerat med 3. Och det är vårt exakta svar. Vill vi ha ett närmare värde så tar vi räknaren. Minus ln 5 dividerat med 3. Minus 0,54 ungefär. Så, exakt svar, närmare värde. Tack för att ni kollade. Hej då!